Tjena på er, mycket välkomna ska ni vara till dagens rätt. Idag handlar det om storvinnare, succétränare och förstås mycket snack inför V75. Detta fantastiska spel som har gett oss faktiskt 185 nya miljonärer bara i år. 185 miljonärer, ja, det är fantastiskt. 165 svenska och faktiskt det glädjande nog 20 utländska. Och apropå succévinnare. Ni ska få träffa Nader, en ingenjör från Egypten som flyttade till Sverige för 10 år sedan. Och i sin spelbutik så gör han sina kunder rika. Nu, för 10 år sedan så kom Nader El Ashkar till Sverige. Han kom från Egypten, han är ingenjör och han har en spelbutik i Spånga. Nader, spel och tobak. Och han är en hejare på V75-spel. Hur mycket har du tjänat på andelsspel genom ditt spel i den här butiken? Vi vann många gånger på andelsspel. 2005 det var 286 000 per andel. Sen 202 000 per andel, 125 000 per andel. Sen några små vinster på 30-50. Sen sist i från 2 veckor det var 172 000 ungefär per andel. Så det är bra. Varför går det så bra? Man måste titta på alla lopp. Man måste följa hästar och sen man måste ha sin egen idé. Man ska inte följa allt med tips och experter och så. Lycka till, bra jobbat teamet. Jonas G står och berätta. Det är en kund som var med på vinsten i lördag, förra lördag. Från 2 veckor. Vi vann 3 miljoner så det blev 172 000 per andel. Hur lyckades du komponera ihop det här vinnande systemet i lördags? Jag hade en spik som jag följt honom från 2 veckor innan tävling. Han var stor favorit i 90% och stor på 1,30 bara. Och sen han kom 2. Så folk har glömt honom. Så det är bara att tacka och ta emot. Ja, så jag spikade den. Det var Beauty Fax i avdelning 5 vid 75. Vad satsar du på här näst nu då? Det är V75 på lördag. Har du några bra tips till oss? Ja, i början jag sa att det såg ut favoritbetonat, men först jag tänkte Halsalutos ska vara klar. Men han har inte startat på en månad. Förra gång i samma start, det stod Lumi Khanam i samma start med honom. Han förlorade på 5 längder, han kom 2. Men nu han är 20 meter fram med Orion, det luktar spets och slut. Så det är bra spik till 20-25%. Någon riktigt bra skräll då, har du det? Ja, det är också här jag tänkt från första intryck att det ska vara mellan El Sueco och Boman i dagens dubbel 1. Men Real Cash sist, Mianni Karlsson, han satt fast och störd. Han kom, det var halv längd till andra plats. Så jag tror med Smigresa och El Sueco och Boman kör mot varandra. Real Cash kan ha med att göra med seger sträckat max ska vara på 10-15%. Kanon! 5%.